kör vi. Okej, vi ska börja med att ta bort alla buntband. Ja, det är inte så jävla... Allting är kanske inte Gucci här. Men jag har köpt en kopplingsdosa. Och den ska jag sätta här. Det blir en kopplingsdosa här. Så alla lamporna kommer gå dit. Och sen kommer den dra ner i här. Då kan jag även dra den dit bort med den pluggen. Men jag drar nu, om jag drar en hit. Jag vet inte riktigt hur jag ska... Men vi börjar klippa upp allting, ta bort, snygga till så vi kan göra om, göra rätt. Som jag gillar att använda, det är ett fint ord. Men vi kör på! Fästena, får kolla de här, inte riktigt, jag beställde fel fäste. Så de äter lite här, inte alls bra. Så jag ska ta av dem och så kapa. Så man får in det, kapa här. Kapa så att den blir jämnare. Det kan inte bli så snyggt, men det kommer att spara taket och lampan kommer lite längre ner emot, tänker jag. Ja, här har vi lådan då. Än så länge har jag bara det här ström. Men så är det infästningar där. Tänkte ta av den skruven. Gör ett litet järn upp och ut. Så sätter jag lådan här ovanför. Så att den kommer en bit ifrån. Så att den ligger i skavor ju. Så tänker jag att jag hittar på någonting där. Så jag fortfarande kan komma åt och greja lite här. Så det är min plan. Man skulle kunna göra någonting här. Men då kommer den så högt upp och det är inte så snyggt. Så jag skulle vilja ha den här helst här. Ja. Ja, något av det här blir det i alla fall, tänker jag. Okej, nu har vi fått in en liten dosa här. Oj, det var inte så snyggt kanske. Det syns inte. Lite plus och lite grejer här. Så nu ska jag... Ja, jag har dragit lite kablar här. Detta ska snyggas till, bindas upp lite. Och det ska fixas. Den här kabeln är till Michelin-gubben. Och denna har en likadan kabel här. Som ska till Michelin-gubben. Det är plus och minus. Det är också inkopplat här. Så allting ska kopplas här i. Så att all ström ser upp från och så i den och sen ut till lampor och sånt. Så att det inte ska skarvas någonstans och sånt. Här har jag tyvärr, här är skarvat för tillfället. Men det ska väck. Så att, men ja. Ser det rätt schysst ut. Jag gillar detta alltså. De här nya extrahusen här, så det är så jävla nice. Så att, men ja, jag ska springa ner till min granne sen och fixa, jag vill ha ett stegborr, men han hade bara ett koniskt borr. Så vi bara håller i ryggen här, så vi får plats med en 21 watts lampa och en lamphållare. Den har jag, den ligger i hytten, det ska jag fixa sen. Så det ska borras hål här i ryggen på Kalle här, och Benke där borta ska också borras i ryggen. Sen så blir det Gucci life. Bindas upp kablar och grejer. Så ser det prydligt ut. Så att, men det känns som att vi börjar närma oss. Det är lite skoj. Det är fräckt med Michelin-gubbar. Sådär, då har vi dragit upp en 7-ledad kabel med. Som en kompis på PF ska hjälpa mig koppla in.
den ska styra. För nu är det bara så att Volvo har dragit upp plus och minus. Och de driver bara de yttre fjärrljusen för att de orkar inte mer. Och samt det glis. Men det glis går inte att stänga. Så det ska vi använda till fjärrljus på de yttre. Och den här ska vi använda till fjärrljus på mitten. Samt att vi ska fixa så att man kan släcka allting här uppe. Så det blir lagligt. För polisen gillar inte när det glis och sånt. Jag tror inte det är någon fara, men det är bättre att vara på säkra sidan. Så den är uppdragen och jag har dratt den. Den ska buntas upp lite här. Jag har bara dratt det lite enkelt. Den är neddragen här och så är den neddragen inne i hytten. Så ska jag lägga lite där och sen så ska jag dra kablar från ner och ner till säkringsdosen. Så ska han hjälpa mig med resten sen då. Så att, och sen så ska jag då borra hål i gubbarna. Så det ska jag fixa ett borr här sen. Men ja, så här ser det ut just nu i alla fall. Det är mycket kablar, detta är ju inte kopplat in. Så de är bara där, sen är det kopplat här då. Snyggt och prydligt. Och även detta här då. Det är lite tajt, men det går. Så att ja, det blir så schysst ut. Här är den kabeln, den ska kopplas in här. Och den kommer härifrån då. Så pang, och sen ska den härifrån. Och ner, hela vägen ner. Och så ner hit, sen ska ner. Så att det har 4 meter kabel till det. Så att let's go. Nu har vi fått ut kabeln här. Här är den. Och den går där uppifrån och ner. Tjung. Här ligger en jävla massa kabel. Så ska det hit bort då. Här är hela fadefallan grejen här. Men det ska min kompis Kenny få fixa, tänker jag. Överkurs. Men ja, vi närmar oss målet. Så där, efter mycket om och men, dock blev det lite fel. Det syns ju inte som tur är. Men jag tänkte att jag skulle ha den lådan här. Så jag limmade på den och sen bara, fan, jag vill ha lådan där. Så att, ja, till alla som ser detta, ursäkta. Detta blev Filip misstag. Lite ivrig ibland. Jag kan se om jag kan få bort det, men ja. Surt. Jag får betala tillbaka till min chef. Men annars så är vi redo. Jag borrade hål här i ryggen på dessa, satte sådana. För jag... Detta är inte äkta gubbar. Det är Kina, Thai, Kina, vad det nu är. Och jag bara känner, ja, fuck it, jag gör så. Hade det varit riktiga gubbar så hade jag haft det i baken. Det är ett jävla jobb att byta lampa. Men det är mycket snyggare. Men dessa kostade 1500 kronor. 1000 spänn eller vad det var. Sitt still. Så känner jag bara, fuck it, jag gör det enkelt. Det låter ju jävligt löket. Men ja, så här har jag gömt sladdarna då. Och i boxen. Och allting är draget där bort. Så nu ska jag spänna fast bågen. Båda sidorna. Så att inte den flyger av i, när jag åker i Norge sen. Så att, men ja. Nu är inte lamporna igång. Men allting lyser. 21 watt här i. Lite lurig om jag ska sätta dioder eller inte. Vita. Alltså dessa lamporna. Alltså fuck vad snygga de är. Kolla här alltså. Så jävla snyggt. Ja, det är porno. Nej, men jag ska spänna fast den sista. Sen jävlar kan man få ta en liten tvätt eller någonting. Jag tömmer lite skor på ett sånt. Putssäsongen börjar lida mot sin slut. Inte riktigt egentligen. Men det är kass och asa med allt jävla skit hela tiden. Så att ja. Vi ser. Det är byta dessa strandlamporna. Sitt lite rappligt redan. Till och dessa strandlamporna. Till dessa. Så jävla nice. Det var de jag filmade förra gången. De ska på. Postljus blir rött. Ska på. Fräckt. Så får vi se om vi hinner det idag eller om vi ska ta resten imorgon. Vi får besöka här eftermiddag så att jag börjar lite. Jag har börjat redan här. Tömt lite, grejat lite. Sen sitter här redan. Ja. Ja, så kan man inte av det här ju, men det sitter ju järnet så det får fan sitta på. Det är så snygga lampor alltså. Helvete. Okej, vi är igång. Vi laddade, vi tända.
Idag får vi se om alla lampor blir tända. Sådana här använder jag nu. Så jag får tips om att det är de bättre hylsorna. Så värmer man bara här. Värmer. Sen värmer man här i mitten, så blir det som tänd som smälter ut. Så den ska kopplas på plus. Detta är då, detta är power till backljuset. Och detta är röd belysning. Så den ska kopplas på denna här. Så ska se vad jag kan göra här för smidigt. För jag vill ju ändå göra så att det blir bra gjort. Ingen jävla arborvinkel. Så jag är lite så här. Jag har en hel hög med kabel här. Men jag har ju här öppning. Så att det känns ju. Öppna detta och skarva. Mm. Ja. Jag vet fan inte hur jag ska göra. Ja, jag får klara vidare.
Whatever, but inside together. But baby, know that I'm good either way.
Jaha, det är onsdag idag. Jag är i Billesholm, har lossat, lastat lite och lastat om. Så nu ska jag till Helsingborg och lossa. Sen så ska jag till Kalmar, Skillingaryd, Jönköping och Dalsjöfors. Vi kör en sån här liten vaskerunda, kallar de det här nu då. Så kör man vagnar, lossar, lastar, vagnar, lossar, lastar. Så det ska jag göra nu. Det började med igår. Jag lastade igår i Danmark. Började Jöring hela vägen ner. Odense. Jag lastade Aarhus, Horsens, Medelfart. Och sen över till Lossa Malmö. Trelleborg. Malmö idag igen. Och så har jag varit i Hörby. Så nu är jag här. Lossa detta. Se om jag kan hinna lossa Kalmar idag. Jag tror inte det. Jag är lite svettig känner jag. Lite äcklig men... Jag tog tjocktröja på, det är 17 grader, det är ju, men det blåser ju som fan. Men, skit i det. Extrahuserna. Så jävla nice, så jävla bra. Positionshuset är så jävla läckert, det är så jävla snyggt. Det blir jävligt bra gjort, jag är så nöjd. Jag byter till dessa för jag tycker den får mig mycket snyggare. De andra var sjukt bra, testlampor dock. Sjukt bra, ett jävla ljus i dem med. Men jag fastnar för dessa. Det finns andra modeller, andra märken. Men det är ju pff. Så att strands ska det vara. Så ska ni handla, så ska ni handla strandsgrejer. Det blir en bra bild. Ja. Givetvis håller jag rast när jag lastar om. Så säger jag inte till Popo. För då får jag arga bajordornen. Men det måste ju vara lite effektiv. Jag är lite tidig dock. Oj. Men skit i det. Skoj ska man ha det. Och sen har jag fått på backhusen här, kolla. Det är så jävla nice, det är så jävla nice. Och här med. Oj, oj, oj. Det, tyvärr, jag tror. Nu går de på positionsljuset. Så när jag ser besiktiga så lär jag rycka kontakten. För jag vill inte ha rött där, tänker jag. Då blir det väl ett jävla hallå på bilprovningen. Samma som de där fram. Och då så rycker kontakten för att slippa en tvåa. Det är bättre att vara på den säkra sidan. Men. Jag tror jag har fått 15 minuter, så. Vi sticker. Varför, vad är detta då? Eller det är något annat? Något annat de har lagt. De har graverat något annat skit. Jaha, det är stenar då? Ja. Vi graverar sånt med, men just där så är det bara precis för att de ska hålla här. Jaha. Men det är kul för så man kör på en splitt utan idag för den där skillnaden med. Det gör att det gör de här hullar. Det gör man hullar. Ja, det lyser lite dåligt ju. Får man själv justera in den? Mm. Den var igen så. Då gör man det. Ja, annars så... Annars så lägger man det en liten mall. Så ställer man så kan man köra 10-20 på gav och gav. Okej. Okay. Det är bara Thank you.
Okej, okay, är du färdig snart? Men vad gör du? Nej, kopplar in tåtarna till extrahusen. Så nu har du... Ja, du har bytat det kontaktstycket, det vita. Jag har bara hängt ner. Nej, du har bara hängt av det stiftar i. All right, och här nere har du... Ingenting ännu. Jo, det är färdigt där nere. Helt nytt relä. Åh jävlar, ja. Du klisterlapp på också, eller? Nej. Nej, nej, det skiter vi i då. Nej, det är inte så noga. Du kan få en klisterlapp. Okej, okay, ja. Emma, jag håller på och grejer lite. Jag filmade hos Joe innan. Hej då, tack för hjälpen. Ha det gott. Tills vi ses igen. Hej då. Så där. Jävlar. Backslick Guy AB at your fucking service. Nu har jag varit i Örkelunga på Peab och jag har varit på Joma-reklam. Han fixade min knapp, den har jag här. Det blev helt okej. Den skulle varit upp lite, men det finns att köpa. Jag tänkte, vad fan, detta kan jag lösa själv. Så den ska sitta som en boogie-knapp. Scania hade grön, jag vet. Men jag tycker det är coolt. Jag tänkte släppa en annan färg. Grönt för det. Så är ni Örkelunga eller bara vill ha svinbra service, arbetskläder. Detta är inte betalt samarbete vill jag bara säga. Men bra service, roliga grejer. Jag har varit där som jag är från Örkelunga. Så jag har alltid varit där och grejat och fixat. Och han har till och med en egen fil, det står Filip. Sen finns det fler Filip, jag vet det. Men ja, så länge jag har varit där och härjat. Små grejer, jag är ingen stor kund. Men det är lite smått hela tiden. Svinbra. Joma-reklam, det är de Clear Defender där med. Ge dem en like på Instagram om ni har vägarna. Sladdar in där. Jag har inga grejer från Clear Defender ännu. Vi får se. Och sen har jag varit på PM nu, fixat allt ljuset. Det går att släcka på min knapp. Det går att tända på min knapp. Jag kan blända med alla fyra. Ingen risk att det brinner upp. Så nu kan alla vara nöjda och glada. Och alla kan... nu börjar jag inte skämmas när jag blinkar folk och liksom, ja du vet de funkar inte. Nu är det fixat, det är klart. Så jävla nice, det är så jävla service. Älskar att vara här, det passar inte alltid. Men jag tycker det är så jävla kul att vara här. Det känns som hemma. Likaväl, behöver du hjälp, ring dem. De är alltid flexibla, duktiga som satan är de. Kan så jävla mycket. Kenny Kanel, Victor customiserar bilar, Mackan han river motor. Micke, han kan allt annat jävla skit. Kommer Kenny här nu, han kör och besiktigar en fallskriva här nu. Ja? Jag ska plocka ut den här knappen till boken. Ja? Då har jag special sådana man ska leka med här. På sidorna? Nu filmar jag här, Kenny, du får vara med. Men jag tror man får ta av den här plasten. Ja, men det behöver du inte. Nej. För jag har sådana du stoppar in en upp och en nere. Okej. Okay. Och så lekar du här, så plockar du ut den här knappen. Hela satsen? Nej, bara specifikt den knappen. Så detta är inte en hel kaka? Det är en hel kaka. Ja. Men dessa är inte hela kakan här innanför? Jo, det är samma där, men du plockar ut en knapp i taget ju. Aha. För annars måste du riva ner allting här. Ja. Det är liksom hela detta skärm och allting. Ja, det vet jag. Det fick jag göra när jag skulle fixa dessa knapparna här. Ja, du har gjort det. Ja, men det är du som visar. Men kan jag låna dem då? Jag har sådana där inne. Jag lånar dem. Jag får tillbaka dem i hyfsat snart framtid. Alltså om någon vecka sådär. Jaja, men jag har ingen klarlagt. Det var därför jag inte fått i knappen. Nej. Men ska vi in och hämta dem då? Ja, vi springer och hämtar dem.
tack. Fan vad smidigt, jag vet inte om man behöver klarlacka. Okej, jag är tillbaka, jag fick låna några verktyg här till att byta min gröna knapp. Kan vi göra det ikväll, tack. Jag vet inte var jag var någonstans. Men jag fick 3 timmar här, det tog inte 3 timmar. Men jag fick stå här tills jag var klar med min vila. Så jag duschat, fischlat och färslat. Så nu bränner vi till Kalmar, lossar vi den morgon 7. Då drar vi till Skillingöjd, Jönköping, Dalsjöfors och sen till Danmark. Lossar, lastar, hem. Så jag känner att let's fucking go. Am I right, guys? Men med tanke på att det skulle komma in gods idag, mitt på dagen, rätt mycket, så fick jag stanna kvar här och hålla mina timmar. Så det missar jag min helg hemma, inte så kul, men det blir så tyvärr. Det är fan inte med att göra emellanåt. Man måste ha gods på flaket, ska vi köra hela vägen till Nordkap så kan man inte åka med Thomas läpar. Så att det är tyvärr så. Även om det suger lite, det suger, men det är klart att ta emot liksom. Det har ju hus där hemma och tjej och hästar och katt och... Så det är klart som fan man vill vara där ju, men... Jobb är jobb. I slutändan så måste man ha mat på bordet ju, så att... Men så att jag har parkerat... Eller jag har stått här länge och grejat och fixat. Men nu ska jag fylla grus i lådorna. Jag tror inte det behövs, men det är alltid gött att ha grus i lådorna. Det kan vara någon annan som behöver lite grus kanske. Och då är jag där. Hallå du! Ska du ha en näve eller två? Givetvis får han det. Så att jag gör detta och så avrundar jag den här vloggen med det. Och så får vi se vad som händer nästa vecka. Denna veckan har varit jävligt bra. Jävligt rolig och den här videon känns jävligt informativ och jävligt skojsig med. Så att... ja. Jag gillar att ni kollar. Likar och subscribar och alla vad nu heter på svengelska. Så att... I love you, you love me, så säger vi så. Hej!